New York är en sjukt nice stad. Alltså det finns allt i New York. Alla som har varit i New York förstår vad jag snackar om. För de har allt, de har vissa saker som man aldrig har upplevt förut. Och min kusin, han kommer till mig och han bara, vi måste gå på The Box. Och jag bara, vad fan är The Box för någonting? Han bara, men det är en så här skit, ett exklusiv så här burleskklubb. Jag bara, fan vad coolt liksom. Vad gör de för grejer där? Han bara, jag vet inte. Jag hörde från en polare att typ så här, det var första akten så kommer ut en snubbe i stålhättor naken, ställer sig mot en brud längst fram och bara, lick my fucking ass! Lick my fucking ass, you whore! Och alla bara, woo! Och det här är hans pitch till varför vi ska gå. Jag blir så här, oh, let's do it, fuck it, liksom. I love New York, vi drar. Så vi kommer dit och första akten, då är det en brud som kommer ut. Hon är så här helt naken och sätter på musik. Och hon börjar köra en reverse striptease. Alltså hon börjar dra ut kläder ur fittan och ta på sig dem. Ah, alltså visst, de är lite fuktiga. Det fattar man ju liksom. Men hon tar på sig och sen hon tar på sig, alla bara, wow! That was fucking amazing, man! Shit! Och du vet, de bara, wasn't it cool? Man bara, yeah! Andra akten så är det en brud som kommer ut, latina brud, vet, så här, skitsnygg, vet, i bara pumps, helt naken. Och då blir man så här, bara, this could become really good. Och hon kommer ut och bara, klick, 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 klick. Och bajsar, mitt på scenen. Och det är hela akten och alla är så här, wow, yeah, du vet, bara, that was so fucking good, like the art history. Man bara, yeah, art. That was some good shit, liksom. Ja, jag vet. Och jag vet att det är vissa som sitter och bara, nej, det här är... Jo, det, alltså, du vet, vissa grejer är för sjuka för att man ska sitta och hitta på det, okej? Okay? Alltså, det är inte så att jag satt hemma och bara, fan, det här ska vara en skitcool show, liksom. Och sista, det här är det sjukaste, avslutande akten, sista akten, the headline. Då kommer det ut en orkester och ställer sig så här, typ, ja, men en hel orkester med, du vet, trombon och trumpet och alla andra skit som man har i en orkester. Ni vet hur det ser ut. Och så kommer det ut en tjej som har bara på sig en tröja och är helt naken ner till. Och hon har med sig en vit t-shirt också. Så hon tar den här t-shirten så lägger hon ut den på golvet och så bara ställer hon sig ovanför den så här. Och så börjar orkestern spela så här. Ja, och i takt till musiken så börjar hon fittprutta. Ja, men det är... Ja, så. Men t-shirten, den står ju där för en anledning, ja. Och det är för att hon har mens. Så hon har mens, ja. Och det sprutar ner så här mensblod på t-shirten. Ja, jag vet. Och på slutet så säljer de tröjan på en auktion och den går loss på $258. Och det snubben blir med mig, han bara, aren't you gonna bid? Mamma, no! What the fuck? Han bara, don't you love it? Mamma, yes, it's amazing! Så gå på The Box, det är skitgrymt!